Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny serie här på min kanal med spelet Ori and the Blind Forest Definitive Edition. Jag vet inte vad Definitive Edition är, men det är definitivt en edition. Och det här är det första utav spelen, för att nyligen så kom det ut Ori and the Will of the Wisps. Och jag skulle gärna vilja spela det här, men jag känner att jag kan inte spela det här förrän jag spelat det första. Så jag tänker, let's try it out. What is the worst thing that could happen? I have no idea. Let's try it out. Och det är många av er som har skrivit kommentarerna att jag borde spela det här spelet. Så jag tänker, let's try it out. We shall always remember the night. Okay. Det är ett sånt här spel som jag bara missade. When I lost Ori to the great storm. No. Ori, where are you going now? Oh. Jag känner att det var dags också att ha något lite lugnare spel, en ny serie på kanalen. Definitivt, bara för att det är Definitive Edition. Men speciellt nu när Below Zero lider mot sitt slut och även Half-Life Alyx. We need something new, something fresh, something calm and something nice. Och det här känns som ett sånt spel som är lugnt och fint och trevligt och spännande. Hello! Who are you? Oh, it's a chubby boy. Look at the chubby boy. Oh, jag styr the chubby boy. Look at me. I can jump and I can go and I can not jump off the cliff. Oh my god. Jäklar. Swallow's nest. Vem är det som sväljer nästen? I'm walking. Kolla på magen som skumpar och dumpar hit och dit. Hopp. Jävlar, jag hoppar inte högt i alla fall. Hello. Ori, is that you? Wow. It is Ori. Ser ut som en Lilo Stitch. When Naru embraced my light. Naru? Sa jag precis att den där ser ut som en Lilo Stitch? Den ser ut som Stitch från Lilo Stitch, fast inte blå. As a child of her own. Oh, so, oh look, it's Stitch from Lilo Stitch. But I'm not blue. How about you? Well, nu styr vi som Ori, I guess. I'm a cool boy. Fan, det är nice. Jag spelar med kontroll förresten, för att tydligen så känns det som att man borde göra det. Look at the brightness and beautiful place. Hello, mama. Hey. Oh, nice. Varför kryss... Oh, för att du... Va? Det finns inte mera frukt i den, eller vad? Hopp. Hepp. Nice. Alltså fan, det är så jäkla nice miljö. Oh, där är det ju... Vi måste ta oss över. But how do... Oh, jävla vad frukt det var där. How do we get over there? Ja, vi ska bygga oss en bro. Look at this beautiful. Look at this beautiful companionship that we have. Kan du inte bara gita mig över sista biten nu då? Okej, okay, så vi började... Va? Varför bygger vi inte bara en bro hela vägen? Måste vi bygga liksom så här saker som hänger i luften och är läskigt, eller? Look at all the food! We can eat ourselves very full! Wow. Kommer det hända något hemskt nu, eller? Okej. Okay. Hej då, morsan. Jag går med frukten hitåt. On that fateful night. Jävlar, vilken röst den har. Chimichong, chong, chimichong. When I lit the skies ablaze. Det låter typ som Sauron i Sagan om ringen. I called out to Ori. Oh, hello. I'm Ori. And I have a blind forest. No. Hon vill, den vill inte att jag ska kolla på det ljusa trädet. Why not though? Are you sad? No, what's going on? Varför dör allting? Varför har allting vissnat för? Yet hope never came. Okej. Okay. Det känns som att vi blev jättedeprimerade nu. Jag vill inte vara deprimerad. Jag vill vara glad. Hallå, Ori. Jag skumpar iväg här med min lilla ölmage nu. Oh, I found.
Another fruit. Nej, okej. Flyr vi nu eller? No. What's that? Är slut på all frukt eller? Det känns som att vi borde ha varit lite smartare och lagt undan lite mat för vintern, va? Through the passage of time. There is some fruit. Oh, don't die. Aj, aj, Hasse. Life withered and decayed. As it does. Is it the only fruit we have left? When the forest was blind. Ah, där fick vi titeln. Oh, am I gonna jump up and grab the fruit? Vad betyder det? When the forest was blind. Why is it blind? Vem är det som har slutat kolla? Look at all the fruits. Yes. The hope showed its face. Look. Look, mom. Look, mom with the beer belly. What? Hello? No, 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 no. Du är inte ett spöke nu, va? Om den har dött nu, då blir jag ledsen. Den får inte dö. Oh, what the fuck is that? There's something in the foreground. Det känns som att det finns läskiga varelser här nu. Eller onda varelser, någonting. Hello, mom. I'm bringing you fruit right now. Hello? Where art thou? Are you sleeping? I got some fruit for you. Are you sleeping? Hello? No. No! Ah, fy fan, vad hemskt. Men vad de kan ju inte... De kan inte döda av en av huvudkaraktärerna i de första fucking 10 minuterna. An orphan once more. Fy fan vad sorgligt. This is a sad game. I thought it was gonna be a beautiful game. It's a sad beautiful game. With no reason to stay. Fan vad ledsen man är nu då. We're just walking. Searching for my light. Vi ska försöka hitta hem till trädet där vi föll ifrån. I guess. So weak and so frail. Why am I so weak though? Get up on the thing. Hello? I'm the slowest boy ever. Why am I so slow? And cries were met with silence. Oh, det ser ut som att vi går in i en mörkare skog här nu. Evil forest, yes. And hope went astray. No. Yeah. Wow, okay. Du kan ta det lite lugnt i nedförsbackarna kanske. Just when my child's strength faltered, I pooped my pants. God, hur långsam kan man vara? Kom igen. Kämpa. Det är inte så jävla långt till trädet du kom ifrån. Eller, ja, okej. Okay. Eller så ger man upp. And the last breath was... Okej. Okay. The end. Eller? Spelet slutar. Hello? Oh, wait. I'm growing flowers.
Look at all the flowers that I'm growing. Där är trät. The forest is blind no more. The home tree. My light revived Ori, a new age had dawned. Boom, boom, boom. The journey begins. I am the journey boy. I am the journey boy. Game saved. Nice. So this is when the game starts. I'm running around. Left, right, right, left, right. Okay. Hello. Så jag kan hoppa, jag kan jag ha några special abilities? No. Not yet at least. Hold A to jump higher. Hop! I can. Sunken Gladius. Yes. Hello Sunken Gladius. I am Ori and I'm an epic boy. Hop! Okej, okay, dit kan jag inte hoppa. Hold and press A to jump through platforms. Men vad är detta? Oh! You found a small spirit light container. Spirit light has been added to your circle majam thingy majam. Find more spirit light containers to quickly gain ability points. I can gain ability points? That's an epic peppic if you ask me. But this does not look like an epic peppic. This looks like a dangers. I'm not touching that. I'm not stupid in the brain hole. How do I get that thing? Jag tror inte jag ska vara i vattnet heller för att det ser inte så himla blått och klart ut. What's this? Can I do something with this? Oh, yes. Thank you. You found a life shard. Collect these to restore your vitality. Okay. Ah, fuck. Jag skulle inte hoppa på dem där. Thank you. You found an energy cell. Fan, vad lite grejer nu. Remember that you can use energy to create a soul link and save your game. What? Kan jag bara spara spelet om jag får en energy cell grej? That is so weird. Whoa. What the frack? Whoa. Don't attack me. Ah, fuck. I died dead. Okay, det var en död. Oh, look out. Aha, I knew I was supposed to do that. You dead now. Give me all the life crystals, spirit lights. Stupid. Fan, var det där för jävla noshörning som kom från ingenstans? Deep in the forest, Ori found what was lost. Tiny light. Det känns som att allt jag plockar upp är lights. That's not the tiny... That's a big light! My strength is returning. I am sane. The light and the eyes of the spirit tree. I was lost in this glen when she loosened her grip. I can guide you on your journey if you allow me to come. But be still. Can you hear that? They must have followed you here. Who are they? Whoa. To use the spirit flame. Oh, I have a spirit flame. Whoa, what the crap is that? Ow, shut off. It's a purple monkey boy. You gained ability point. Create a soul link and press tab B near it to access the ability tree. Oh, I can gain abilities. What crap? Spirit, most pickups now float to Ori, allows reusing soul links and shortens the cooldown timer. Allows you to shoot 3 flames before recharging. Yes, please. I'll do that. How do I use my flames? How do I use flames? How do I flame use? No, I don't know. Kill that son of a gun. He's dead now. I am an epic peppic boy. Kan jag springa in här förresten? No, lägg av. Tyst. Din lila apa. Jag springer in här nästan. Nej, jag kan inte gå in där. Eller? Hallå? Their light shall return to me. These words the spirit tree once said. In the glade past the caverns we'll find him. There's a path up ahead. Whoa, okay. Did we do the thing? Nu ska vi gå till Hollow Grove. What the fuck? I am... Wow. So... Oh. Oh, så det är arean som vi har varit vid. Och nu ska vi ta oss till Hollow Grove. Och så zoom in to the Hollow Grove. And we have this thing. New objective, find the spirit tree. What happened? How do I do that? I don't know. Jag trodde att vi skulle gå via kartan till nästa ställe. But I think we're just press to view the map. Oh, there we're going. I understand how we do. Hey,
I can attack these things now. Skablam. I'm getting all the energy orbs like a boss. I'm a boss. I'm a cool boy. I'm a cool boy. Oh, kan jag attackera den här? I am cleansing this forest of evil. The power of Christ compels you. The power of Christ compels you. Power of Christ compels you. Akta den. What the crap is that in the ceiling? Attack. Oh shit. Den sköt ut någonting. No, don't, now I dropped an energy bar thing. I want that thing. How do I attack that thing? I don't know. Yeah. Who? Hur når jag upp till den där då? I cannot reach that far. God damn it. Kill this thing. Jump on that thing. Kill on this thing. Det är något hemligt här inne, det vet jag. Oh. Jag får grejer. You gain an ability point again. That's nice. Oh, what's this? Hello? Spirit wells are ancient structures that were used to quickly traverse all of Nibel. The light of the spirit wells also replenish your strength whenever you're weary. I don't know. Can I get X to save your game or warp? I can save here. Nice. And I can also purchase abilities. Spirit magnet, rekindle. I don't know what I'm supposed to do. Makes most pickups, life efficiency. Okay, vi kör den där då. Ability mastered. So I can save my game and I can go up here. I want to go up here. Jumping high. Killing this thing. Don't kill me. I will die. Okay. Upp här. 1, 2, 3. Ja, det kliar i min näsa. Det kliar i min näsa. Jag upprepar. Det kliar i min näsa. Hopp. Hopp. Oh, akta taggbollarna. Kill this thing. And I kill this thing. Wow. Lägg av. Håll dig borta. Kan jag flytta på stenar? Wait, fuck, jag råkade göra en save. Det var inte meningen. Jag skulle ta tag i den här så höll jag inne B istället. Det var inte meningen. What is this? I found a rune? You found a keystone. Keystones are used to open spirit gates. Remember that each spirit gate will require a different number of keystones. Okay. Det är mycket info här nu för min extremt lilla reptilhjärna. Hallå? Oh. Thank you. I jump here. And I jump over here. And I jump over here and I got another keystone. I got a keystone. Hur kommer jag ner här då? Är jag så där för jag är bra då? Så hoppar vi på den, tar den. Nej. What's going on? How many keystones do we need? This spirit gate blocks us. They were built for protection before the days of decay. The required keystones must be nearby to reach the spirit tree. We must pass the spirit caverns that lie beyond this gate. Hur många keystones? I have 2. I'm an epic peppic. I had all the things. I am so good at this game. Let me in. Hello? Oh, don't. Stop. Oh, fuck. Nu kommer en sån här lila apa igen. Vart är den vägen? Den hoppar upp. Kom hit. Eller är det en groda? Vad ska det vara? En apa eller groda? Jag kan inte bestämma mig. Jag kan inte se det. What's this? You found an energy shard. Okay. Can I attack this boy? No. I don't know what I did with... Oh, energy shard var det man sparade med om man ville, eller hur? Kom hit då. Grod. Lila grodapa. Thank you. Ska vi hitåt kanske? Och står det? Oh. Spirit Caverns, Hollow Grove, Blackroot Burrows. Oh, så Hollow Grove är in där. Men vi måste säkert få tag på någonting för att kunna komma dit överhuvudtaget. But what is in here then? You found a life cell. You can now retain more vitality. Find more life cells to increase your survivability. Okay. I can do that. I'm an epic boy. I'm a good boy. Ah, fuck. Du måste landa rakt på mig. Eller det finns så mycket plats du kan landa på. Så måste du landa rakt på mig. Det är oförskämt. Spirit Caverns. Det var inte vi skulle. Oh, what is this? Okay. Open this spirit gate. I don't have keystones. I need more keystones. Keystones. Gissar, en vild gissning är att någon eller båda keystonesen är ner här. Ah, skjut inte såna där saker. It's not fun for me. I need keystones. There's no keystones. I can't find any keystones. Can I break this? Yes.
Oh fuck. Oh shit. Oh no. Ah, hallå. Okej. Okay. Ah, tack. Okej. Okay. Alla. Ha, okej. Okay. Hallå. Jag kan gå ner, jag kan gå vänster, jag kan gå upp. Ah, shut. Shut off. I'm getting all the things. We can go here. No, I am going this direction. Jag vill kolla ner här först. What is hiding down here? Oh, hello below. Any dangers? Oh, until well, eller? Nej. A map stone, one of the many ancient markers created to chart the forest of Nibel as it grew. There's a piece missing. If we can find a map stone fragment, we might be able to repair it. Oh, you'd say so? I don't have it. But I found a keystone. I found a keystone, found a keystone. I got a keystone, I need a map stone. This is not a map stone, I need a keystone. Whoa, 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 whoa. Har ni alla kommit tillbaka nu? Är ni dumma i huvudet, eller? Hur kan de spåna igen? Jag går det här hållet. Ah, kill the thing. Ah, akta mig. Okej. Okay. Yes. No. Tyst grodapa. Oh, what is happening? I'm going this way. Det var någonting ner här, tror jag. Hello, below. Falling down. Aha, attack. Attack, attack. Fuck off. God damn it. It hurts when you shoot me with your things. Det känns som att det är någonting hemligt här nere och jag vill se det. Okej. Eller var det här man skulle åt kanske? You gained an ability point. Okej, okay, jag fixar det sen. I need to save my saves. Ha! Ha, plonk. Thank you. Hopp. Wow. Ingen aning om vart jag är någonstans just nu, vart jag ska och hur jag mår. There were those that turned to hope. Okej. Okay. When she ravaged and killed. Vem var det som ravaged där och killade? The light of the spirit tree lives in all of us. He is the reason we're alive. He is the reason we grew. Okay. When he called out to find you, many years passed, we were attacked, wounded and killed by our foe. Now these ancestral trees are all that's left behind. Come closer now and feel the light of feel. Feel. The spirit is feel the spirit inside. Okay, I will feel the spirit. Press X to absorb the light. Kommer det här ge mig mer power då, eller? You've learned... Oh, yes. Wall jump. It will make me an epic boy. Oh, I can jump up many walls. Energy cell. I can jump up many walls now. Det här är en riktigt bra ability. För det är vissa ställen som jag inte kunnat nå upp till. Men I can reach up to them now. I can get up here. And I can get up here. And I can go this way. And I'm an epic boy. I'm an epic boy. I'm an epic boy. I'm an epic boy. Hop. Hop, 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 hop. Kill you. I'm gonna kill you. Ooh. Bonk. Klonk. Give me all the things. Jag måste ta mig upp hela vägen igen. Jag tror jag har en liten aning om vart vi ska. Eller så bara låtsas jag nu. För att jag inte har någon aning om vart vi ska. Troligtvis. Det andra. Hop, hop, hop. Hello. Kill you. Okej, vi ska... Wow, va, så inte dig. Oh, shit, du skrämdes. Holy macaroni cheese, doodle. Yeah, okej, okay. What the hell is going on here? Kill you. I kill you. Så vi ska ta oss upp här genom att putta på den stenen. Eller kan vi bara dra i stenen? Jag kan inte putta på stenen, jag kan bara dra i den. Makes sense. Jag har en vild gissning om att jag inte ska springa på de här taggiga sakerna som snurrar. Men det kan vara så att man ska det. Jag har ingen aning. Thank you for that. Thank you for this. Thank you for that. Can I attack it? No, I cannot. Okej, okay. Kan jag chilla här eller? Ah, yes. Yes, I'm chilling. Jag tror att jag ska ta med den här stenen. Jag tror väl att det är det som ska ske, va? Go faster, go faster, go faster, go faster, go faster, go stop. Go faster, go faster, go faster, go faster, go hopp, hopp. Ah, aj. Damn it. Jag slår i min lilltå när jag hoppar upp. Ah, fuck. Hello. Welcome back, you stupid monkey blue purple thing. What the? Jag tror jämt att B är... Tror inte att det är B man sparar med. Jag tror att det är B som man ska flytta stenen med. I'm stupid. Okej, okay. Quick flame. Jag vet inte hur man gör flamens. Jaha, vänta. Är det där som är min spirit flame?
3 flames before the charging increases the strength of the spirit flame. Det vill jag ha. Jag vill ha mycket offensiv, okej? Okay? Offensiv är den bästa defensiva. Kill you, I'ma kill you. Okej, okay. You dead. Thank you. Bye bye. Okej, okay. Inte B för att dra i stenen. Det är RT. Right trigger. Oh, secret! From secret! I'm an epic boy. Okej, okay, wait. Go. Kill that thing. Hoppa upp här. Hoppa här. Chilla. Okej. Okay. Dra den här. Nu kan jag dra. Eller, dra den här, dra den här, dra den här, dra den här. Chilla här, chilla här, chilla här, chilla här. Pum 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 pum. Och sen så chillar vi här någonstans. Waiting for that thing to pass. And then we go again. I'm an epic boy. I'm smart. Ja! Yeah! Okej, okay, nu gör vi inte samma misstag här igen. Nu förstör vi allting innan vi försöker hoppa ner. Yes, thank you. Kan jag hoppa upp där? Yes! Got the thing. Moving away. Don't die. I'm an epic boy. Okej, okay, so hold RT to grab and move objects. I know that. I made a wall go down. I made it go down. Ah, fuck you! Damn. Oh. Okej. Okay. Så hur fan ska jag... Åh, jag kan hoppa på den här nu såklart. Men var det nödvändigt att skjuta ner mig sådär, eller? Tycker du verkligen det? What is this? Is this a map stone? Oh, you found a map stone fragment. All right, då kan vi klicka in den där den ska vara. Vart var det den skulle vara? Skulle den vara här borta? Där den är, den nere där. Den är här nere, va? Jag tror den skulle vara nere här. Så. Smack, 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 smack. Thank you. Bye, bye. I'm going to the map zone. I'm going to the map zone. I'm going to the map zone. Slonk. Klonk. Oh, we have found another way to walk about. Hur var jag så kartan så? Jag är där, jag ska uppåt här nu. Hello, anyone want to die today? I am here to kill today. No, don't. Men vad är det? Vem är det som... Hallå? De sa she destroyed the world, eller vad det var de sa. Så det är hon som har tagit fram alla de här lila äckliga varelserna. But why though? Is she stupid? Jag har två. I can go in here now. Open the door, please. Thank you. Hello. Anyone in here? No? Okay. I will walk. Oh, shit. Classic platforming. Aj. Vilket jag är sämst på. Obviously. Nej. Måste jag börja ända härifrån? Okej, nu öppnade jag dörren här igen. Vi gör en liten sparningsfunktion här så vi har sparat då. Så vi inte behöver göra om allt det där igen. För nu är vi vid det här stället där vi dog förut. Så vi bara hoppet tossa. Så, kan jag chilla här? I can chill there. I didn't understand that I could chill on that place. I can chill up here and then I can jump. Not hit the thing. Jump. Yes, soul link is ready. Oh, it's the same thing. The same thing is soul link, right? Yes. Så hoppar vi här. Fuck. Ja. Nu går det dåligt. Tack. Ha. Ho. Upp här. Nej. Ner dit. Upp här. Aha. Okej. Okay, vart är jag nu? Jag rör mig uppåt här mot trädet. Hur fan kommer jag ner där nere då? Oh. Hello. What is attacking me? Hur kommer jag in där? Can I just walk? No. I wanna get inside there. I can't though. Okej, vart ska vi nu? Vi ska inte dit. Jag tror vi ska göra så här. Hopp. Yes. Ge mig den där. Thank you. Very many. Akta den där. Hopp. Okej, vi måste ha keystonen. Så vi hoppar ner här och hoppar in och tar den. Kan jag hoppa upp igen här då? Yes, I can. I'm an epic boy. Okej, vänta på den där. Och så bara happa. Yes. Press X. I don't have enough keystones. I'm missing one keystone. I think the other keystone might be up here. Yes, it is. I saw it. Skabonk. Så ner här. Plonk. Ge mig den. Tack. Hoppade över den flera gånger. Och sen ner här. Och sen upp här. Bonk. Inte än. Fuck. Damn it. Jag måste vara lite mer varsam.
Fort, fort. Time screw. Damn it. Oh, I found a secret in here. What's this? What's that? These energy gates were sealed by the spirits of the past. If you collect enough energy cells, we will open a path. I cannot. I need more energy, boys. I need more energy, boys. I need more energy, boys, boys. Energy boy, any boy, boy. Any boy, boy, any boy, boy. I had an energy boy. I think it is an energy boy. Hopp. Okej, nu ska vi ta oss upp här. Nu ska vi inte fejla detta. Vi ska göra det här väldigt bra. Plonk. Thank you. Hoppa ner. Ta keystonen. Inte ta någon skada. Var en epic peppic boy. Inte ta någon skada. Var en epic peppic boy. Så tar vi den där. Ner. Och sen ska vi se. Kan vi öppna den gaten nu då? Om jag går så. Bonk. Och sen här. No. I need more energy at the same time. I get it. Fuck. Jag hatar de här lila sakerna. Jag hatar allting som vill döda mig. Så upp här och sen upp, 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 upp. Yes, yes, yes. Open the door. Thank you. What do we find here? Somber they found me, dormant and still. What the crap prill. What's this? I can't go through there. I need to talk to the tree. Papa tree. Hello, Papa tree. We told Ori the tale of her misguided will. Huh? I had a misguided will? Of the wisps? Of the blind forest? Ancient being. Det är ett träd. The spirit tree. He must have used the last of his strength to save you. Oh, come now and hear our story. It was the night of the light ceremony. It was our light that she hated. Who? Who is she? And why does she hate so much? I called out to Ori, but my child never came. What is this? Får vi se en jävla massaker här nu eller? Oh, it's a big bad birdie boy. No. You are mean. Why so mean though? Big bad birdie boy. Så vi behöver döda en uggla så. Det där som är vårt mål. No. Don't take the life crystal. Stupid son of a bird. Kuro stole Zane. It was the end of our days. Oh, så är det den vi ska hitta då, eller? Hon gömde den inte så himla bra. Hon bara slängde ner i ett random hål. You received the spirit's tree light. He put our fate in your hands. Listen carefully now, for you must understand. Va? Vad sa du? The spirit tree sustained the three elements of light, and in turn they brought balance and kept Nibble safe. The element of waters high atop the Ginso tree. Wait, what? So element of waters är högst upp i ett träd. Det känns som att element of water bör vara längst ner i ett hav eller någonting. The element of winds deep within the forlorn ruins. Okay. The element of warmth beneath the fires of Mount Huru. To restore Nibel to its former self, we must rekindle their light before it's too late. The first we will find beyond the spider coves atop the tree where the waters once flowed. Oh. Thornfeld Swamp. Find the spirit tree. Okay, so this is where we're going. Find the Ginso tree. Okay, det är det som är det här trädet, right? That's the Ginso tree. And Thornfeld Swamp. I think so. Yes. So we save the game here. And we go away on an epic journey. Och där kommer vi fortsätta med i nästa avsnitt. Om ni vill se mer. För det var tyvärr all tid som jag hade för Ori and the Blind Forest idag. Definitive Edition. Vad det ändå betyder. Om du gillar Ori och vill se mer så gillar gärna videon. Prenumerera om ni inte har gjort det.
Och skriv en kommentar och gilla om du vill se mer av Ori. Så får vi se om det blir en serie av det här. I don't know. Det är ni som bestämmer. Bye bye!